É uma pizza, não sei o que eu vou. Jag måste nå dubbelgrind där. Nu har du haft med grinden till stänken efter det. Vad spelar det för roll? Det är ingenting där. Jo, det är får. Får kan gå dit. Jaha. Det är ju smart. Ja, för jag vill ha allting godkopplat. Nu har jag bara två får. Men ta lite vete och locka dem då. Och fjärde är väldigt mycket. Kom och lösa en gång. Vad är det här? Wooden sword. Just det. Första svärdet. Mhm. Ja, vad var det jag skulle göra här? Jag måste få in min chocobo i magen. Det här är farligt annars. Jag kan inte lämna någon ute. Okej. Du får inte vara ute. Vadå, tror du slime kommer att ta honom? Ja. De är ganska högljudda. Lev där. Den kunde typ bli flyga. Hörru, det är rätt dobbert att ha den där. Gör det! Ja, jag tänkte att vi kunde flytta upp sängarna. God morgon. Han är trött i dag. Ska jag ut en bil nu då? Det kan jag göra. Jag har inte tillräckligt, jag vet inte. Vänta, vi fixar lite ordning i källaren. Vad mer ska vi ha då? Några ugnar sådär kanske? Ja. Åh, kanske bara med lådor. Ja. Precis. De låter grymt! Det är jättegrymma. Ja, pen. Hur gör man en pen? Va? Har vi penpapper? Jag har hållit på att odla lite sockerplantor här. Har vi pänplattor? Pänplattor? Ja, pän. Du vet, som gick på skölden. Jag har din frying pan! Ja. Man kan slå, man kan göra en sån och slåss med. Jag tycker jag har en frying pan. Ah, shit. Det här kommer bli helt grund med min. Whoops. Frying pan måste bygga till. Det ska bli i. Jag ska försöka leta efter mer sockerplanter, för jag ska göra en sak. Frying pan, give me a frying pan. Vi ska först ta... Jag hör dig, jag hör dig. Vi kan ta och lugna dig. Jaha. Du, här fanns det massor med obsidian bara hängande i luften. Jag hör dig, lugna dig. Där kan vi få obsidian från.
Man kan inte göra guld, va? Nej. Oh shit, alligator. Jaha, du är där. Med shiny bubble, kan du göra det? Jag har ingen aning. Oh shit, vilken reach den här krokodilen hade. Okej. Okay. Jag fick scales. Och meat chunks. Scrap meat. Jag hör dig, du kan lugna dig, tycker jag. Du blir förbannad här. Börjar jag bli irriterad på honom? Nej, men jag hör dig säger jag. Man säger ju, han bara svarar som alltid gör. Nej! Ja. Finns det grodor där? Andra. Kan vi göra någonting roligt med vapen? Kolla. Okej. Okay. Ja. Jag tror det ska gå tillräckligt. Jaha. Man behöver bara 8 stycken. Sunshine. Har vi brån? Nej, det har vi inte. Jag tror att det är lite komplicerat att göra det. Fick du det här grejset på vad heter det grejsmång på svärdet? Var det bara alltså att du la dit diamond? Ja. Open Gangnam Style. Det går inte att göra iron pinnar, det går inte att göra. Jag vet inte. Jag tror att det ska gå. Nej. Det blir stick då, eller stone eller något sånt där. Det här var snyggare än sånt. Hör du? Ja. Lyssna på rögen och säger. Thank you.
Hör du inte hur jag spelar? Nu hör du jag spela. Do you want my frying pan? Har du, vad heter du? I must come. Ja. Aj! Du gjorde så jag gick gå sakta nu. Jag dömde dö fan! Igen! Alltid! Du slog just mig med... med... en stekpanna. Ja. Hör du inte hur jag spelar min panflöjt? Du, din fågel tar på fjädrar. Jag vet. Ska vi ut Emil då? Kom. Var ska vi ha Emil då? Not turn. Nej, jag ska inte här. Det är mitt här. Här. Okej. Du borde ha lite facklar här. Ja, man kan laga dem här. Man kan laga dem här också. Ja. Mucci döpte han till. Mm-hmm. Short metal. Vad är det här för något? Ska vi så roa? Just det, man kan bygga under den där. Jag hade tänkt att lägga ut den här under. Kan man mina upp en igen? En vill? Ja. Ja. Det är mitt. Just det. En shanty table scrap också. Hur bygger man en shanty table? Ja, men det är bara att skaffa lite, göra en iron pickaxe och göra... jag ska gå stänga fönstret. Är det det för min chocobo? Jag ska ha en pilbåge, jag ska enchanta en pilbåge tror jag. Eller vänta, man kan ju göra... Ja. Man kan ha ringar på sig. Sköldar och allt möjligt kan man ha ju. Ja. Hör du? Ja.
Ja. Jag har en frying pan. Ja, jag vet, du slog mig med den. Ja, men jag har den inte liksom. Jag har den liksom bara på mig. Jaha. Alltså, om du klickar O bara som vanligt. O. Ja. Ser du? Vad är det? Se! Jag bara, O. Så du bara, du kan lägga in saker där utan att man liksom... Du kan säkert ha ryggsäckar. Ja. Grymt! Ja, vet du, det här var grymt, väldigt grymt bara. Kan man se hur man gör saker där? Går det? Ja, det går. Jag söker efter... Det var grymt om man skulle kunna ta en vän. Här. Iron och trä och sånt där. Iron... Du! Ge mig en låda iron ingot och trä. Om du inte gör det, då jävlar. Nu har jag hittat någonting som jag kan göra. Jag har fel sorts trä var det. Det fanns ett trä där kanske. Du, tittar på min rygg! Jag har bilbågen. Vad är med då? Nej, men nu har jag... Jag såg det. Ryggsäcken syns inte. Har du gjort en ryggsäck? Ja. Den syns inte. Nej, det är lite synd. Det var det grunden som skulle finnas. Jo, jag har till och med gjort en ryggsäck som kan synas. Men jag kan inte göra reinforced iron chest, kan jag göra. Om vi tittar här. Det är min ryggsäck. Sharpened crafting. Shaped crafting. Vad är det, vänta? Åh, Chocobo Selb! Har vi läder? Skaffa läder! Jag har inte avancerat heller var det inte. Det var en kosamu här var det någonstans. Där har kosamuna. Hörru, hämta lite vete så vi kan fixa dem hitåt. Så vi kan skaffa läder. Kan du göra det? Ja. Det var cool där borta var det. Vänta. Ja! Så. Alltså du har gått och hämtat korakt. Har du gått runt och delat kor med det? Va? Jag går runt och delat kor. Vad ska jag se grymma grejer här? Vad ska jag se grymma grejer här? Ja. Jag har sharper crafting jag kan shaped. Göra. Det kan du göra hur du vill. Jag men det är en speciell crafting table. Behöver ingen speciell crafting table. Men jag testar det. Jag kan inte göra. Jag har massor med saker som jag vill göra nu. Så jag ska börja någonstans. Jag börjar med den där. Jaha, det var ju en värdelös ryggsäck. Vad kan du ha i den? Man kan ha grejer i den, men man kan inte ta upp den då, efteråt. Så det är ju lite värdelöst,
Jag ger den bredvid min säng som en snygg väska. Snygg kista. Ja, men man kan inte, vad sa du? Man kan inte göra, vad kan man inte göra med? Man kan inte, det går inte att ta upp den utan att ha ut grejerna. Så jag hade den dit. Ställa. Du måste ha ner den för att ta ut grejerna. Nej, för att kunna ge in och ut grejer. Stängdhet väl? Ja, just det. Jag hade tänkt inte göra så, men jag hade tänkt dekorera här inne senare. Men jag bara lägger ut det tillfället. Ja. Jag sa häng nu av mig igen. Grym. Mm. Det finns två olika armor stands också. Ja, jag får med det också. Så jag ska... Ja, här. Det var som där armor stand också. Jo, men det där är bättre. Skulle jag tro. Vad är det för skillnad på dem? Jag vet inte riktigt. Jag kan ta fram det. Jag kan bygga ett och kolla.